Det luktar barn. Vilken jävla fitta han är. Kom bara på att han är sämst pappa. Det är inte sämst pappa. Vet du? Vad sa du? Jag dödade han för 3 år sedan. Va? Så ni något? Käften Sam. Ingen bryr sig. Okidokifaj! Vad håller ni på med? Vi tänkte sjunga en sång! Va? Tja, Drunken Sailor! Den är jättebra tycker jag! Den suger fett! Fatta! Är du dum? Skitgott, den är fan asbra! Jag kan inte leva utan den! Gå och dö då! Jag får inte göra något efter! Skitgott, vad fan! This is a song for the little boys. But fellas, boys, listen closely. Vaggvisa. Och den är faktiskt jättebra. LOL. Ja. Gillar du kuk? Ja, välkommen till Ekholmens förskola. Vi har samlats här idag, stora som små, för att reda ut en liten fejd som har hänt i klassen 5C. Det började häromdagen när Flor och Sam skulle köpa mjölk. Vi skulle baka kanelbullar på hemkunskapen, så kom fram här Frodo. Istället för mjölk så köpte Frodo, Sam, Merry och Pippin den här ringen. Av skolans pengar. Oj då. Hej. Tycker min son är oskyldig till det här. Han har inte gjort någonting alltså. Jag tycker att jag borde ta den. Eftersom vi är utsatta. Jag tar den. Nej! Oj, oj, oj då. Skolans egendom får inte röra. Fy! Ja, det är jag som är skolans rektor. Ja, jag har något viktigt att förmedla. Ja, ni ska lyda mig. Jag har en viktig sak att säga. Ja, jag har en stark mat med riktig deep voice. Och gillar att göra smygreklam för bilmärken. Känn för fan, kom igen då. Men ni har ju alla sett mig. Jag är bilgubben. Lyd mig då. Jag känner faktiskt inte igen dig. Det plingar ingenstans i huvudet. Det enda jag kollar på tv är klockan 3. På söndagar. Vad går då? Amen, lägg av nu. Snopp. Han var separerad från sin son hela sitt liv. Och du kommer att mobba honom när äntligen träffar honom till slut. Men oj! Förlåt. Så där ja, blev vänner. Vänner.
shit happened! Så, nu har jag knutit skorna. Vad missar jag? Går du jävlar? Blood! Double kill! Triple kill! Yep. Humiliation! Det var dumt gjort av dig. Ringen är försäkrad. Bara så ni vet. Och vi har inget kvitto heller. Alla måste nu betala 200 spänn var för era barns misstag. Gör det. Annars. Jag får väl betala hela skiten då. Jag har ju pengarna. Genom bilreklamerna. Som ni inte har sett era jävlar. Så här arg blir jag. Ni har ju inte sett mig arg. Och det vill ni inte, för jag dödar. Döda barn. Min egen son har jag försökt. Från då. Då jag var han skrek. Han skrek så fasansfullt. Sluta! Han är ju vansinnigt. Ska min son bara få ungdomsspel här? Barra du, Rubarby! Nej, vad fan du reser mig. Värdjarna för helvete rätt. Åh, din jävla Barbie. Måka på spott, långöra. Och spottet gott, ha? Want some more, ha? Jag tycker ni ska sluta nu. Jag hittar kvittot. Stolen. Alltså den bara var där. Jag har gjort ett välförtjänt jobb. Jag ska ge dig en belöning. Kan bli din adoptivfar. Vill du det? Jag tar det som ett ja. Det går bra nu. Jag har alltid velat ha en betjänt. Oh, min yxa är vass. Oj, oj, jag har pengarna åt dig. Som jag ska hålla själv egentligen. Eftersom jag är reklam. Nej! Fjodjo, fjodjo, lämna mig inte därifrån. Jag har lyssnat på ett stödigare barn. Bara det ni två säger det okej. Okay. Shit, gött, de har börjat ha fotot. Harry och Pippi har rapporterat in. Shit, gött. Jo du. På plats. Idag. På plats. Stängde du av? Nej. Vilken ung. Det här är typ 1600-talet. Nej, men vänta, va? Har vi ingen ung?